Hallå? Vi har ju pratat om det här. Sean! Ja, hej Kasper. Men vi måste ju skapa värde. Vi kan inte bara sitta här hela dagarna. Eller hur? Kolla vad jag har fixat. Du får den här av mig. Och så ger du mig 20 kronor. Jo, men bara visa. Jag lånar bara. Du får tillbaka. Okej, 20 kronor. Och sen säljer du den till en turist för 50 kronor. Kolla. Vi har mer än dubblat den initiala investeringen. 20 till 50. Det är så här vi skapar mer värde. Okej, vi har öl. Det kostar minst 70 kronor med en öl på en restaurang eller en pub. Okej, du får den här av mig. Vi köper de här för 7 kronor på systemet. Dricker inte upp dem. Vi kommer sälja de här för 39 kronor. Men du skulle ju inte dricka. Han har lite dåligt minne, Gunnar. Ja. Större delen av dagen på Gamla stan säljer souvenirer. Max 2 timmar per sittplats. Måste tänka ergonomiskt också. Så kör vi 1 timmes pantrunda och sen kommer jag komma ut med lite frukt, grönsaker och så här. Färska upp. Ja, man får mango. Om det är säsong. Och sen på kvällarna så kommer vi gå runt och stå och sälja ölen då. Utanför klubbarna. Är inte det olagligt? Nej. Okej. Då, den som först säljer hela sitt inventory, alltså allting som jag kommer dela upp till er, de kommer vinna en lätt använd sovsäck från Sierra. Är vi trötta på att vara hemlösa? Jag sa, är vi trötta på att vara hemlösa? Ja. Är du trött på att vara hemlös? Ja. Yes! Är du trött på att vara hemlös? Ja, du är trött på att vara hemlös. Okej, vi ska bygga upp en riktig organisation här. Vi ska ha föräldrapenning, vi ska ha löneförmåner, sjukersättning, vi ska ha... Fackbildning? Ingen fackbildning. Tingeling, tingeling. I min plånbok har jag ingenting. Men hellre det än att följa fiskstimmet. Så det är den som följer fiskstimmet som slutar upp som en krispig fiskpinne. Med som remouladsås. Du är en gåva, Kasper. Hur hamnade du här? Nej, jag tog examen och sen var det så svårt att få jobb med corona och allt så... Vad pluggade du? Filosofi. Aha, det var inte så oväntat kanske. Det är inte den mest samhällsbärande tjänsten. Hur blev du hemlös? Ja, jag tog lite dåliga beslut. Jag slarvade bort ett par 100 000 åt en kompis. Men jag fixade tillbaka. Ja, ta den eller? Ta den här eller? Tack, jag borde inte. Ska vi ta lite lugnt? Ta det lugnt. Fortsätt vara hemlösa. Det går inte. Ja. Har ni druckit upp ölen? Nej. Ja, men vi kommer. Vi ska bara casha ut. Vi behöver gå djupt. Vi måste gå djupare än sådär. Bara vid ytan. Det kan ju finnas hundskit och grejer. Därför vi har med oss handskarna. Competitive advantage. Vi kan gå djupare än alla andra. Sean, det är någon som... Det är viktigt att du lyssnar på det här nu, Lars. Jag heter inte Lars. Nej. Det gör jag inte. Nej. Nej, men var är påsen? Det var någon som tog den. Ja, men du sa att jag skulle lyssna. Vi skiter. Jag orkar. Vi tar en drink. En liten drink. Du skulle ju inte dricka. Nej, men...
Hallå? Hallå? Har det hänt något? Är det mormor som har... Sätt dig. Det här är vår talking pillow och den som håller i den får prata. Om man vill säga någonting så får man räcka upp handen. Men, vad är det här för Räck upp handen, Lars. Du får börja. Så grejen är, när du bestämmer dig för att leva riskfyllt och vilt så är det inte bara dig det handlar utan det påverkar hela din familj. Vänta. Va? Talking pillow. Man Vänta, vad är det här? använder Vad är det här den för när man något? ska Vad är det här? prata. Är det okej? Vad är det här? Ta upp handen. Ja, men seriöst, ska ni hålla ett jäkla... Alltså, har mormor ens dött? Nej, hon blev väldigt upprörd när hon hörde att du hade förlorat så mycket pengar. Ja, är ni medvetna om att jag jobbat på ett projekt som Rickard Ullman har finansierat? Det här, just det här jag menar. Det spelar ingen roll om det är Rickard Ullman eller Mark Zuckerberg eller vem det nu är. Hela den här startup-världen är alldeles för riskfylld. Och när du väljer nu att kasta bort dina möjligheter och din utbildning... Det är inte mitt fel. Det var min kollega som brände bort alla pengar. Jag hade ju ingenting med det att göra. Men seriöst. Skyll inte på andra. Nej, verkligen inte. Och så betalar du hyra nu när du kommer hit och bor här hemma. Såna här hobbys får man hålla på med på fritiden. Ända in i... Här. Oj, tack. Nej, vi har stängt. Du, det här är ju min idé. När jag snott den, jag skulle ha haft 10% på allt det här. Men det är här jag pitchade på rooftopen. Har du chefen här? Ja, det gör Men jag vill prata med en chef. Mr Nightclub, alltså Big Boss. Oliver Stjernqvist. Och du ska träffa honom. Ja, det är klart jag ska. Men har snott min idé. Jag skulle inte tro det. Ja, men du får 1000 spänn om man inte vill träffa mig. Har du ens 1000 spänn? Nej, men du får det när jag har det. Men han vill träffa mig, jag lovar. Ja, det vill han. Hej, är det här Lars Henriksson? Ja, det är jag. Vad gäller? Jag var Nina, assistent till Rickard Ullman. Oj. Vi behöver göra en utredning för att ta reda på vad som är fel i det här projektet för analys. Problemet är bara att vi inte hittar Sean och vi måste verkligen se till att han skriver på ett sekretessavtal. Jag vet inte var ni är någonstans. Ju längre bort från mig, desto bättre. Jaså? Han har gjort en ersättningsskydd. Jag behöver flytta hem till mina föräldrar. Du kanske behöver ett jobb då? Oj, av er? Ja, verkligen. Jag har referens. Jag har CV som jag... Ska jag skicka det till er? Nej. Jag tänkte att du kunde leta reda på vart Sean är någonstans. Ja. Just det. Men det finns inga pantburkar i stuprören. Du sa ju att du skulle leta högt till lågt och det är stuprör tänkte jag gå högt till lågt liksom. Du får din första varning nu. Och du håller på att bli avskedad från att panta burkar. Så är det någonting som är ett wake-up call i ditt liv, då är det nu, Kasper. Shit, du lever! Vad har hänt? Vadå har hänt? Du har snott hela min idé. Vad menar du? Kom in, snackar vi. Men jag vet inte hur jag ska få tag på honom. Lös det. Du får 15 000 nu, 15 000 när du hittar honom. Vi i koncernen höll faktiskt på att utveckla en sån här idé. Bar med fokus på upplevelser och precis när du pitchade det här för mig. Och sen så höll vi på att bolla lite idé på namn på baren och då sa jag lite på skoj, vi borde kalla den för Fyllan. För det går så här, ja men jag och mina vänner var på Fyllan i lördags. Eller, Ja, exakt. Jag träffade mitt ex på Fyllan. Vi tänkte att det kan vara kul och bra PR och vi körde på det namnet. Ja, men nu är det så här att jag har varit lite hemlös. Och jag har inte haft tillgång till en telefon. Men jag spelar in varenda pitch. Så att det finns iCloud. Så så fort jag får en ny telefon, då kommer jag kunna bevisa att du har snott den här idén från mig. Så jag ska ha mina 10%. Nej men du vet väl att den pitchade det inte har någon juridisk förbindelse överhuvudtaget. Så, och jag
försökte ju ringa dig, men jag trodde du var utomlands eller någonting. Men varför ska du ringa mig om du ändå inte vill ge mina procent? Nej, men jag tänkte att du är bra på att sälja. För du jobbar med promotion. Men det jobbet är redan taget. Men självklart ska vi se till att du får ett jobb här. Så slipper du vara hemlös och... Men alltså, jag är entreprenör. Jag anställer. Jag blir inte anställd. Entreprenörskortet, det här är en av mina tidigare. Jag har ungefär 300 stycken av de här kvar. Praktiskt man är hemlös. Så du menar på fulla allvar att du hellre är hemlös än anställd? Jag tar jobbet. Men vi kallar det för konsultuppdrag, så kan jag fakturera från mitt bolag. Deal. Är det bra eller? Han brukade alltid ha på sin Snapchat-karta. Men hans mobil är inte på nu. Polisen vet ingenting. De har inga spår. Enligt Skatteverket så är han bokförd i Stockholms stad. Men det finns ingen adress. Och den enda som säger att han vet någonting, det är Lukas. Man ska ha 5 000 kronor för det. Men nu kan vi ta en paus. Tänk om han dragit utomlands. Tänk om han har dött. Jaha. Ja, det här var ju kul. När man egentligen skulle hänga med dig som aldrig hemma. Jo, men du vet att jag behöver inkomst nu. Alltså, Följ med mig ut ikväll då med mina kompisar. jag måste fortsätta med det. Sorry. Är inte du typ oskuld? Jag? Nej. Ja, du hade ju inget studentliv. Och du typ gameade och programmerade hela gymnasiet. Gå! Gå! Men va? Gå! Skitkonstigt. Jaha. Ja. Vi kommer i alla fall vara på fyllan typ runt 9. Så ifall ångrar kan ni komma ut. Ska ni vara fulla klockan 9? Är det fjortisfylla eller? Alltså vi ska till fyllan, baren. Va? Ja, alltså det är ett nytt ställe som öppnar. Man brukar typ säga vi ses på fyllan till varandra. Det är en ordvits. Så ifall att du ändrar dig så kan ni komma dit. Vi då? Okej, men du går fram och så frågar om hans visitkort. Okej, men vem är det då? Men det har med krulligt hår. Okej, men då är du skyldig mig sidor. Bingo. Ja, jag har hittat Sean. Ja, men det var det jag försökte säga. Okej. Ja, förlåt. Och det var ju sen efter han hade festat bort hela budgeten som han anställde Erik. Ja, jag tror vi gör samhället en tjänst här om vi ser till att han inte håller på med företagande mer. Som det här, vad heter han, som hade Fire Festival. Vad är det värsta som kan hända en bar? Att den stänger ner? Nej, ännu värre. Den brinner ner. Nej, det värsta som kan hända en bar, det är att den förlorar alkoholtillståndet. För då blir den helt värdelös. Ja, men det är väl bara att hitta någon som kan photoshoppa en bild på några minderåriga som dricker deras lokaler. Sen har polisanmälning på det. Men jag kan inte uppnå direkt. Jag kan photoshoppa. Annars, jag kan göra det jättesnabbt. Hej! Tja, visst är det du som jobbar med det här G-handel-projektet? Ja, precis. Eller jag jobbade. Det gick ingen vidare. Hej, Therese. Lars. Hej! Jag jobbade på inkubatorn där Sean och Lukas satt. Aha, Ja. okej. Dum och dummare, du vet. Ja. Bra beskrivning. Men du jobbar här nu, eller? Ja, eller man kan väl säga att jag försöker få ett möte med Rickard Ullman. Men jag gör vad man behöver liksom. Det är helt omöjligt. Ja, han är en svår man att få tag på, kan man säga. Ja, jag vet. Jag har faktiskt ett möte nu. Jag vet. Va? Vi får inte kräva så mycket det, men skulle du bara kunna fråga honom vad RUGP står för? Ja, varför ska jag göra det? Du kan bara fråga honom kanske. Okej, det är ganska hemligt. Det kan vara så här att Ullman använder pengar från sin välgörenhetsorganisation för att finansiera delar av sin koncern. Men vadå, du menar att de tar från hans giving pledge, eller? Du kan bara säga att du har hört någon i korridoren bara prata om det och du blev nyfiken. Jag vet inte.
Det är en helt oskyldig fråga. Du får inte tro att jag är galen också. Du går bara in till honom och sen bara frågar honom bara helt casual. Vad står det här GP för? Snälla, jag behöver verkligen din hjälp. Snälla. Ja, men jo, det är bara en fråga. Tack. Tack så mycket. Ja. Och så får du med den här också. Ja. Tack så mycket. Tack. Mm. Jag tänkte bara säga att jag är klar nu. Ja, bra. Du kan prata med Nina så löser hon fakturan. Du, vad står RUGP för? Va? Ja, jag hörde några prata om det i korridoren. I korridoren? Vad sa de om det då? Nej, men de nämnde det bara. Ja, det är alltså en reserv. Reserve unit for general practice. Som vi har i olika sammanhang. Som när ett projekt går över budget till exempel så har vi en reserv för sådana situationer. Okej. Ja, men jag sticker nu. Det är skönt med lite rättvisa snart, va? Ja, verkligen. Han hade ju en utarbetad investeringsplan. Och vad gör han då? Då tar han in någon kriminell hackare som att liksom inte skulle märka det. Ja, men han har ju varit helt galen. Du kan ju se. Jag har en video på det. Vill du se? Det är helt sjukt. Här har du. Vad fan? Ja, men jag försökte stoppa honom, men det gick inte. Men om du inte behöver hjälp med mer så... Vet du hur många liv i Sudan hade kunnat rädda för 300 000 kronor? Jag får be dig gå nu. Reserve unit for general practice. Det är det står för. Det är ett reservkonto som de använder på projekt som har gått över budgeten. Jag håller på att bli galen. Jag är galen. Jag håller på att bli helt galen. Jag vet inte. Nej. Hallå? Du kommer aldrig tro det här. Det finns en drink på menyn som heter Lars. Jaha, va? Ja, jag snackade med han som du letar efter. Vad heter han i krulltotten? Sean. Och han sa att drinken var döpt efter dig. Varför då? Alltså Sean, han är så snäll. Jag berättade att jag var din syster och sen har han bjudit mig och min kompis på att dricka hela kvällen. Sean? Nej, Tilla, jag vill inte snacka med Tilla, jag vill inte snacka med Vadå, vem då? Hallå? Lars? Sean, jag vill inte prata med dig. Jag har full förståelse för det. Du har all rätt att vara på mig. Ja, bra. Hej då. Nej men sorry, jag har precis fått tag i en telefon. Jag har velat ringa men jag har varit hemlös. Blev du hemlös på riktigt alltså? Ja, det var jag. Men jag ville bara säga att jag gör mitt bästa nu för att du ska få tillbaka dina pengar. Det är ju min prio 1. Ja, det är bra att du tog dig ur det där. Eller? Jag har faktiskt fått ett jobb på en bar. Det är en rolig story. Den heter Fyllan, så det är en ordvits. Man säger till varandra. Vi ses på fyllan. Jag vet, jag var med när du pitchade idén. Just det. När vi bröt oss in som kypare. Det kan ju faktiskt vara bland det sjukaste jag gjort. Ska du inte komma hit och så kan vi reda ut allting? Ja, men jag orkar inte. Min syra är så jävla jobbig. Men om du kommer efter stängning då? Jobbar du här? Ja, jag blir tvungen att skotta groggar nu när allt gick åt helvete. Jaha, okej. Men du, jag hörde att det fanns en drink som heter Lars. Det är Seans idé, men det är jag som har komponerat den. Här, du ska få den. Okej, spännande. Det börjar som en helt vanlig GT.
Det är en klassisk drink. Får jobbet gjort. Kanske lite tråkig. Men just den här GT:n vet om att den är helt tråkig. Så den åker på ett äventyr. Man slänger in lite chili, lite lime, lite bär. Men vad den är med om så kommer den alltid att vara en GT. Och vet du, det är inget fel med det. Alla drinkar behöver inte vara så jävla speciella. Det är en Lars. Ja, tack. Och Therese, vad är det för drink? Nej, det är mest citron och vinäger. Den vill du inte smaka. Men är det samma Therese som du jobbade med på inkubatorn? Ja, ofta. Känner du henne? Ja, om det är hon så träffar jag henne idag. Jag har hört att hon har blivit typ helt galen och börjat med så här konspirationsteorier och grejer. Ja. Var hon galen? Det var faktiskt väldigt roligt för hon sa att Rickard Ullman finansierar sina projekt med sin välgörenhetsorganisation. Va? Ja, men att företaget tar pengar från RUGP, vilket hon sa står för Rickard Ullman Giving Pledge i deras verksamhet. Det skulle vara skyhöga fängelsestraff. Ja, Rickard hade ju förlorat allt. Hela sitt imperium. Men det är ju helt sjukt. Alltså att hon... Ja, men hon var ju... Det var ju nästan lite sorgligt, men hon var ju... Man märkte att hon hade tappat det, liksom. Ja, alltså jag hatar ju henne, men det är nästan som jag börjar tycka lite synd om henne. Du kan slå in totalbeloppet där. För drinken? Får jag prata med Rickard? Ja, men jag har precis fått information att ni använder pengar från Rickard Ullman Giving Pledge för att finansiera e-handelsverksamheten. Men det här är ju bekräftat. Lukas och Lars har precis berättat. Och av dessa anledningar vill jag innerligt be om ursäkt för de falska anklagelser och den skada det har eller kan ha bidragit till. Du har troligen av tidigare interaktioner med mig fått uppfattningen att jag inte, så att säga, har alla indianer i kanoten. Ja, precis. Det mentala tillstånd du behövt iaktta är en direkt konsekvens av ej professionellt övervakat bruk av ADHD-medicinen Ritalin i kombination med den antipsykotiska preparaten Clozapine, Ziprasidon och Levomeb. Det här är väl lite värre. Läs. Jag vill tydligt poängtera att delen där jag utan belägg anklagade Lars Henriksson och Lukas Westberg för att ha bidragit i dessa grundlösa konspiratoriska teorier. Jag är fucked om det här kommer ut. Jag kommer aldrig komma tillbaka till inkubatorn. Fokusera, läs med inlevelse. Jag tar det här, sen ger det till dig. Det här är det viktigaste samtalet i Lars. Jag vill bara börja med att säga att det har skett ett stort misstag. Det har beställts en hit mot en Sean Stocksberg, Lars Henriksson och Lukas Westberg. Skämtar du med oss? Vad fan är det här? Jag tänkte bara meddela att ni kommer dö snart. Erik? Ja, jag lägger på nu. Nej, men vänta. Men kan de spåra oss? Vet de var vi är någonstans? Så länge era mobiler är uppkopplade mot en mass så går ni tekniskt sett att spåra. Men om ni skulle befinna er i min källare så är den klädd i en Faraday-bur som blockerar trådlösa signaler. Vi kommer nu. Spring. Vad fan hände? Spring! Vad fan hände? Vadå? Är vi säkra? Ja. Vad fan ska vi göra? Ska vi fly landet? Vad ska vi... Du är säker? Han kan inte spåra oss här, va? Nej. Eller det skulle ju vara ifall någon av er en app med platsfönster på och blev spårad på vägen hit. Men å andra sidan, om man är så jävla dum i huvudet så förtjänar man ju att dö. Sean, var det inte din Snapchat-karta som gjorde att Rickards assistent hittade oss? Jo, men jag har stängt av den. Fast Lukas är inte din. Har du på Snapchat-kartan? Fuck. Det är bra kvalitet. 4K. Oj. Kan du se vad de har betalt hit med? Ni har ett gemensamt pris på era huvuden på 600 000 kronor. Är det allt? Vet de vem min morsa är, eller? Är det bara det jag är värd? Du får tänka att det är ingen skatt på det här. Så det hade varit i alla fall en bit mer. Men för i helvete, vad är det mer? Jag ringer polisen. Ingen ringer hit polisen. Han är ju här. Va? Har han pistol? Så, ni kan gå nu.
Rör mig inte! Nej! Nu ser du till att du avbryter den här beställningen. Du pratar med honom. Ring honom. Wow, Lars. Det går inte. Han pratar bara ryska. Jag ringer polisen. Nej. Jag har en taser i garderoben. Erik, du hämtar tasern. Sean, du gör inget dumt. Okej. Yes. Han såg mig. Lars, han är här. Han är här. Fel då, Erik. Men bromsa bara den närmaste. Nu, bromsa honom! Vänta, den kalkylerar. Nej, det var inte det här jag menade när jag sa till Sean att jag ville lämna hamsterhjulet. Jag visste nog inte riktigt var jag ville någonstans. Och det vet jag nog inte riktigt nu heller. Men det är okej. För jag kanske är lite stel. Och jag kanske är lite skuldsatt. Och jag kanske inte är den där kungen på dansgolvet. Men det är okej. Alla måste inte vara rockstjärnor. Det är helt okej att bara vara en GT. Vad fick dig att du skulle snacka av dig? Jag tycker du ser mycket plåtigare ut. Visst gör det? Ja, mer plåtigare. Alltså jag tycker att det ser lite så här... Ibland visar det sig att det man trodde var meningen att man skulle göra egentligen bara stod i vägen för någonting som passade mycket bättre. En romcola. Nästa. Va? Ja, antingen beställer du riktigt drink eller så kan du gå till Lion Bar runt hörnet. En mojito, tack. Sen kanske. Kan jag få uppställa, tack? Ja, jag kommer till dig snart. Du har sagt det i 10 minuter nu. Ja, det blir 10 minuter till om du inte skärper dig. Och ibland visar det sig att man kan vara stolt över sin son, även om man aldrig kommer kunna driva ett framgångsrikt företag. När kommer Kasper in? Han är ju ledig ikväll. Just.
Och även om man kanske inte alltid gör de bästa valen så är det viktiga att man i alla fall får göra sina egna val. I kvällens sändning. Polisen uppger att 3 män fick fly för sina liv under en våldsam jakt genom centrala Stockholm under onsdagsnatten. Männen hade tidigare hotat att avslöja en framstående företagsledare som tros ha förskingrat pengar från en välgörenhetsorganisation. Ja, det var helt sjukt. Vi blev jagade av en torped. Flög upp och ner från backe. Lars och Lukas flög av styret och jag och Erik samtidigt. Vi åkte ut. Ja. Hur fick ni reda på att ni var jagade av en torped? Vi har en vän Erik som driver... Jag tror att du tänker på fel personer. Är ni i kontakt med torpednätverket? Absolut inte. Förlåt, vi har ingen kontakt med dem. Nej. Företagsledaren greps tidigt i morse tillsammans med sin assistent. Båda misstänkta för grovt bedrägeri och anstiftan till mord. Det här är ett mycket oroande fall när det gäller en organisation som är dedikerad till att hjälpa samhällets mest sårbara och utsatta personer. Vi måste se över vilka ytterligare åtgärder som kan vidtas för att förhindra korruption och brottslighet inom näringslivet och särskilt när det kommer till... Det var jag som upptäckte det här. Det är för fan inte ni som ska bli hyllade. Jag kan fixa gratis alkohol till dig om du vill ikväll. Kanske känns bättre. Och om man inte dricker alkohol då? Ja, då får man väl börja då. Vad fan är det där? Nej, den vill du inte ha. Den är jävligt bitter. Dotters. Mycket bra. Vad är det här för hippie? Det är Maurizio, min kille. Han ska ju designa det nya meditationsrummet som vi ska bygga där ditt gamla kontor var. Va? Det kan ni för fan inte göra. Du, jag tog med de här också förresten. Dina tavlor. Jag tänkte att du kanske vill ha tillbaka dem. Du kan ju hänga upp dem här i baren eller något kanske. Ja, det här ska jag snacka med morsan om och se vad hon säger om det här. Gör det. Therese, för helvete! Lugna ner dig, vad håller du på med? Kärringjäveln. Är du otrevlig mot en gäst till, då åker du ut härifrån, fattar du? Va? Jag sa ja. Ja, men kolla på mig när du pratar då. Bra. Ja. Bra. Men det blev ju bra ändå, till slut. Jag är så ledsen fortfarande för det som hände. Det var aldrig meningen, såklart. Men du kommer få tillbaka dina pengar som vi har pratat om. Och nu fakturerar jag till och med här löpande. Så att du kommer få första betalningen den här månaden. Ja, men det är bra, Sean. Du har ju ändå hjärtat på rätt plats ändå. Skål! Men Sean, du skulle ju gå på ANA. Ja, men jag pratade med en expert faktiskt. Hon sa att du behöver inte sluta helt och hållet. Det är okej att bara ta någon drink här och där, 1 eller 2 enheter. Men om jag gör det så är det bara på lördagar. Bra, så länge du tar tag i det så. Fast det är ju onsdag. Ja, lillördag. Sådär, då stänger vi ner. Alla ska ut. Alla ska ut. Stäng av musiken. Vad är det som händer? Vi har fått rapporter om att ni säljer alkohol till minderåriga. Nej, vi har strikta rutiner på det, så det är omöjligt. Alkoholtillståndet kommer att dras in för vidare utredning. Så, alla ska ut. Är det du som inte har legat eller? Ja, jag lägger ju för fan 40-åringar. Alla ska ut. Lars, det kommer bli lite svårt att betala tillbaka pengarna nu.